Välkommen till Lexikon, den podcast där vi varje vecka läser in en artikel från svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 18, om Silverbibeln. Silverbibeln, latin, Codex Argentus, egentligen Silverboken, är en unik handskriven evangeliebok på det numera utdöda språket gotiska från början av 500-talet. Silverbibeln är den absolut främsta källan till gotiskan. Silverbibeln kan därför räknas som kulturhistoriskt ovärderlig när det kommer till språk och kulturforskning. Beskrivning Bladen är tunna purpurfärgade pergament av mycket hög kvalitet och bläcket som används är antingen silver eller guld. Den dominerande silverfärgade texten har gett upphov till titeln Silverbibeln, eller Silverboken. Historia Silverbibeln är förmodligen skriven i Ravenna, Italien, under östgoternas härskartid i början av 500-talet. Silverbibeln var känd på 1500-talet då den fanns i ett benediktinkloster i världen i Rorområdet. Någon gång under 1500-talet övergick silverbibeln i kejsar Rudolf den andres ägo och den fanns i Prag när svenskarna stormade staden 1648. Silverbibeln togs till Sverige som krigsbyte och införlivades i drottning Kristinas bibliotek. Efter hennes abdikation skänktes den till Isak Vossius som tog den med sig tillbaka till Holland. Den återköptes senare av svensken Magnus Gabriel De la Gardi som sedemera skänkte den till Uppsala universitet år 1669. Nämnas kan att någon, möjligen Olof Rudbeck den äldre 1630–1702, professor på Uppsala universitet, utförde förfalskningar i Silverbibeln. Genom att ändra i originaltexten framstod det plötsligt som att Jesus besökt templet i Uppsala. Syftet var att göra Uppsala till den västerländska civilisationens vagga. Johan Ire bevisade att översättningen av Silverbibeln från grekiska till gotiska ursprungligen gjordes av den gotiske biskopen Ulfila, åren 341 383. Hans fragment avskrevs under 500-talet, troligen i Ravenna, norra Italien, under ostrogoternas härskartid. Århundradet är bekräftat med kol-14-metoden. Generellt anses den ha tillverkats för Teoderik den stores räkning under de cirka tusen år den varit okänd tros den bland annat ha tillhört Karl den store. Ursprungligen hade silverbibeln minst 336 blad, men av dessa är endast 188 stycken kända. 187 av sidorna förvaras på Carolina Rediviva. Det 188 bladet återfanns 1970 och förvaras i domkyrkan i tyska Speyer. Silverbibeln innehåller de fyra evangelierna och är därmed, namnet till trots, inte en bibel utan en evangeliebok. Inför ett statsbesök i maj 1990 ryktades att Tjeckoslovakiens president Václav Havel skulle göra en formell framställan att återkräva silverbibeln till Prag och Utrikesdepartementet vidtog efterforskningar kring det rättsliga läget. Någon framställan från Havel kom dock aldrig. Silverbibeln visades för allmänheten 5 april 1995 då den trots placering i monter med lamellglas och larm stals och tillfälligt hamnade på villovägar. Silverbibeln fördes 2011 upp på Unescos lista över världsminnen som ett av sex svenska samlingar. Numera är originalet bättre skyddat och verket kan dessutom beskådas genom skannade kopior på internet. Silverbibeln finns för närvarande på museet på Carolina Rediviva i Uppsala. Du har lyssnat till Lexikon och mig, Mikael Halberg. Följ oss gärna på Twitter at och facebook.com lexikonpod Ett nytt avsnitt kommer varje torsdag.